Nummer tre, Elena Bonenza. Torben Jansson. Försöker i tredje spår, gör nummer fyra, av Aklas Sjöström. Men Torben Jansson leder när hästarna kommer in mot upplopp. Tre, Elena Bonenza. Sju, Palis gör ju ett otroligt tappert lopp på utsidan. Tre, Elena Bonenza. Sju, Palis försöker gå i närkamp. Och långt ut kommer också nummer elva, Vera Spirum. Det är hårt i mål.